vågar lita på bilen. Jag känner den inte. 10. 5. 4. 3. 2. 1. Start. Kom igen, Håkan. Vänster här. Bra, Håkan. Kom igen, kom igen, kom igen. Vänster här. Det går bra, det går bra. Då blir den vänster till. Bra, håll på, håll på, håll på, håll på. Det går bra. Härligt. Håll bara, håll, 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 håll. Gå bra, håll. Ja. Bra, Håkan. Snyggt kör. Bra, Håkan. Gå bra, det går bra, det går bra, det går bra. Sprätt över krön, höger. Kör bara, kör. Det går bra. Gasa, gasa, gasa. Det går bra, håll i, håll i, håll i. Härligt, Håkan. Bra. Sen blir det vänster i vägskäl. Här har du vänster i vägskäl. Kör bara, kör. Härligt, Håkan. Snyggt. Här ska du hålla höger i vägskäl. Snabbt vägskäl, du behöver inte växa ner. Håll, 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 håll. Snyggt, Håkan. Nu är det 900 meter kvar till mål. Här har du vänster. Håll, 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 håll. Snyggt kört, Håkan. Gå bra, håll, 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 håll. Bra, Håkan. Kom igen, kom igen, kom igen. Kör, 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 kör. Lugn, lugn, lugn. Bra, snyggt kör. Ska vi stanna här eller vadå? Ja, jag måste ju få tiden.